1431, bestäm utan räknare vilket tal är störst 2, upphöjt till negativ 3, eller 3 upphöjt till negativ 2. Så vi har lag som säger så här, a upphöjt till negativ x är lika med a upphöjt till 1 genom a upphöjt till positiv x. Så vi kan använda den, vi kan omvandla den här till a 1 genom 2 upphöjt till 3. Och den här 1 genom 3 upphöjt till 2. Räknar vi, den här blir 8, så en åttonde del. Och det här är 1 nionde del. Så det vill säga en åttonde del är större än en nionde del. Det vill säga 2 upphöjt till negativ 3 är större än 3 upphöjt till negativ 2.